Bredband, hur blir vi bäst i världen, sa Rickard. Och jag blev lite nyfiken på var man kunde tänkas hitta världens bästa mobila bredband. Och vi fick ju faktiskt svar här i morse av Rebecca att det är ju här i Sverige, i alla fall enligt webbindex. För två veckor sedan dock så släppte vi också en rapport som heter Mobility Report, och i den så adresserar vi just den frågan lite grann. Vi tittar på större städer då världen över. Och fast från ett lite annat perspektiv än man kanske normalt gör. Vi tittar ofta på var hittar man det snabbaste mobila bredbandet. Det här tittar vi på var har man störst chans eller störst möjlighet att få en någorlunda bra uppkoppling. Och i det här fallet så visar det sig då att det är precis här i Norden eller Skandinavien som vi har det bästa bredbandet. Det här är baserat på konsumentmätningar typ Bredbandskollen, speedtest.net. Och så det är alltså konsumenternas egna mätningar. Så Köpenhamn, Oslo och Stockholm är de tre stora städer som ligger bäst i världen. Och det är ganska stor skillnad också om vi ser på andra städer som vi kanske skulle kunna tänka oss, Tokyo och New York och så vidare. Så 90% sannolikhet att få en megabit eller mer. Sen är naturligtvis topphastigheterna betydligt högre. Och så här har det egentligen varit i vår del av världen sedan vi lanserade mobilt bredband för ganska precis 7 år sedan. Vi har som konsumenter här i Sverige varit väldigt snabba på att ta till oss ny teknik. Så vi har varit ledande när det gäller penetration av donglar, av smartphones idag. Vi har varit tidiga för att få ny teknik, uppgradering av 3G-näten, 21 megabit, 42 megabit, först i världen med 4G till exempel. Och just därför så tänker man sig att då hittar man förmodligen världens mest nöjda mobilt bredbandskunder här också, men så är det inte. Då får vi leta i länder som utvecklingsländer där man för något eller några år sedan bara knappt visste vad internet var. Och vi kan se en ganska stor skillnad mellan vår del, alltså utvecklade länder och länder där man har haft ett bra mobilt bredband eller bra bredband generellt. Och det här gäller både telefoni och bredband, ska säga att man är betydligt mer nöjda där. Och förmodligen är det helt naturligt. Det är kanske inte konstigt att vi stegvis då har ökat och höjt våra krav på och förväntningar. Och idag har vi ganska eller tämligen höga krav som kanske till och med är svåra att leva upp till. Vad som är intressant dock är att de nät som vi har som faktiskt är, och i Sveriges fall då, högpresterande relativt sett, internationellt sett, är egentligen byggda på gamla eller traditionella principer. Det är i princip en uppgradering av våra 2G-nät, GSM-näten och den grid eller det nätmönster som man har byggt på. Man har ställt dit en 3G-basstation och så har man uppgraderat den till data och så har vi ställt dit en 4G-basstation. Och grundprincipen för utbyggnaden av 2G-näten har varit att man har haft en app i sikte hela tiden, voice, alltså röstsamtal, och bara den. Och det fungerar ju så att det är samma upplevelse, eller röstsamtal fungerar likadant om du är nära basstationen eller som du är långt bort. Och det vet vi alla här, att vi behöver inte höja rösten eller skrika för att vi kommer längre bort från basstationen. Det skulle te sig ganska underligt. Sen av någon anledning möter man i alla fall folk på tunnelbanan och bussen som verkar tro att det fungerar på det sättet. Ingen av er här inne förstås, men andra gör så. Och utgångspunkten här har varit, har vi signal så kan vi sätta upp och upprätthålla ett mobilsamtal. Men för att vara lite seriösa då, så när det gäller data så är det faktiskt precis på det viset. Att är du längre bort från basstationen så får du sämre hastighet. Och i grund och botten är det uteffekten, eller den effekt som finns kvar i form av watt eller milliwatt snarare som finns kvar när signalen når fram till mobiltelefonen, är helt avgörande för den hastighet du faktiskt kan få. Dessutom är det så att vi delar de här watten med alla andra i cellen. Så alla vi här i rummet delar på samma watt, samma uteffekt. Så vad jag får för hastighet beror på vad ni gör, hur många ni är och vad ni använder för appar. Dessutom för att komplicera saken ytterligare så är det så att när vi lastar cellen olika så kommer cellen i sig ändra sin storlek. Så det här är tämligen komplext värld som operatörerna och vi från Ericsson också jobbar med. Och om vi ska fortsätta kunna hänga med de krav och ökade krav
som kommer att öka hela tiden från konsumenterna, så måste vi kanske börja tänka lite annorlunda. Vi kanske ska sluta tänka mobiltäckning och börja tänka apptäckning, där appen inte är bara telefonsamtalet utan många olika appar, och vi ska kunna förvänta oss att alla appar oavsett typ ska alltid fungera. Och för att illustrera det här problemet lite närmare så vill jag visa ett litet exempel med en modellering som vi har gjort med de verktyg som Ericsson använder när vi designar och utvecklar nät tillsammans med våra operatörer. Det vi ser, och det här är en simulering gjord på en modern väststad. Och det vi ser först, det vita fältet, är vi ser lite byggnader och gator och så vidare. Det röda fältet är här då det traditionella sättet att bygga ett nät. Och det är de platser där vi med stor säkerhet kan säga att vi kan sätta upp och bibehålla ett röstsamtal. Och vi har ungefär 94% yttäckning i det här fallet, inräknat våningar i hus och så vidare. Här tar man hänsyn till hur höga husen är och vad de består av för material och så vidare. Och vi har nästan 90% inomhustäckning. Om vi istället byter app och vill titta på ett YouTube-klipp, och i det här fallet 720 kilobit, så ser det ut så här. Och de vita ytorna är alltså platser där vi förmodligen inte kommer klara av att kunna titta på det här klippet. Vi har mindre än 50% yttäckning och bara 17% inomhustäckning. Och det här är antagligen en ganska realistisk bild av verkligheten hur den ser ut i vilken stad som helst i Europa. Och kanske också i viss mån även i Sverige, trots att vi har ett riktigt, riktigt bra mobilt bredband. Och sen är det såklart att på en del av de här blå platserna kan man säkert mäta upp flera megabit eller flera tiotals megabit. Men i det här fallet, om vi pratar om en YouTube-app, så är det faktiskt helt irrelevant om du kan få 30 megabit. Det är, kan jag använda den appen, och för att använda den framförallt, kan jag använda den appen eller inte? Och här krävs en ganska rejäl förbättring såklart. Och framförallt att vi förstår att kravet inte bara är baserat på röstsamtal och bara få mobiltäckning som vi säger. Utan det är helt andra och typiskt betydligt mer bandbreddskrävande applikationer. Som video till exempel. Det är till och med så att de erbjudanden som vi möts av kanske till och med innehåller en komponent av musiktjänst eller en videotjänst och så vidare. Men genom att förbättra, optimera, trimma nätet och även förtäta nätet, så kan vi åstadkomma en ganska radikal förbättring. I det här fallet så går vi från 17% inomhustäckning till drygt 40% inomhustäckning och en bra bit över 70% yttäckning. Men som jag sa så är det en rätt komplicerad miljö som vi jobbar med, och man kan definitivt inte bara enkelt som apputvecklare överföra den erfarenhet man har från fast nät till en mobilnät. Vad jag mäter upp i en koppartråd eller en fiber idag i hastighet kan jag med säkerhet säga att det är samma upplevelse eller samma hastighet som jag kommer få om ett år. Men om jag mäter upp en hastighet här och nu, så kan jag med stor sannolikhet säga att om en timme så kommer det vara någonting annat, därför att man har rört sig runt omkring i rummen runt omkring, och ni har rört och så vidare. Så det påverkar resultatet. Och då inser vi att det räcker inte att bara förstå, som från vårt perspektiv, hur man bygger, optimerar och utvecklar ett nät. Man måste också förstå vilka appar abonnenterna använder, hur apparna, vilka krav apparna ställer, var man använder de här apparna och även hur de enheter som vi använder apparna på fungerar, vilket prestanda de har och så vidare. Så det är samspelet egentligen mellan nätet, appen och mobilen som faktiskt avgör slutresultatet, och ingen enskild del kan lösa hela problemet. Och från ett nätperspektiv är det faktiskt ganska enkelt att lista på något sätt vad som behövs för att fixa det jag visar det här då. Vi kan jobba med optimering, vi kan trimma och vi kan rikta antenner och vi kan lägga till fler basstationer, och det kommer krävas fler basstationer, en hel del stora makrobasstationer, alldeles definitivt mindre mikrobasstationer, och vi kommer behöva gå inomhus. Vi behöver mer spektrum och gärna i låga frekvenser som har mycket större, bättre radioutbredning och lättare att få fram vatten dit där det ska nå. Och vi skulle säkert i många fall tjäna på att få bättre antenner och radio i mobiltelefonerna. Mera minne för att buffra filmen till exempel. Och att apparna, inte minst eller apputvecklarna, förstår den komplexitet och den dynamik som finns i ett mobilnät. Och lär sig hur man ska hantera det. Det är inte för inte som Ericsson och Facebook till exempel har ett samarbete, internet.org, för att liksom förbättra användarupplevelsen där kring.
Det vi möjligtvis saknar då, och som är en fortsatt utmaning som jag tror vi kommer vidare till senare i den här sessionen, är såklart, och som jag inte berört, är pengar. Och det hamnar till slut på att det är vi som konsumenter som faktiskt till slut måste betala för de förbättringar som krävs. Men då behöver vi också hitta eller ha affärsmodeller som på något rimligt sätt låter oss och rättvist sätt låter oss betala för både våra behov, kanske i form av hastighet till exempel, men också vårt utnyttjande i form av volym eller watt om vi så vill. Och kanske innehåll också såklart. Och då kan vi säkert bygga vidare på världens bästa mobilt bredband där vi till slut alla våra appar fungerar alltid och överallt. Tack för mig. Tack så mycket, Greger. Jag har förstås en fråga, men vi börjar med publiken. Ser en fråga där? Du ska få en mikrofon bara. Hej, Anders Broberg, Stokab, Stockholms stad. Vad skulle en kommun kunna göra för att underlätta för operatörerna att få ett tillräckligt bra nät, min fråga? Mm. Jättebra fråga. Och jag tror en av utmaningarna när vi pratar den här förbättringen av nätet som jag nämnde, att vi behöver fler sajter till exempel. Och där är det som jag förstår, och där kanske någon från PTS korrigerar mig om jag har fel, men det är i händerna på kommunen egentligen att se till att man får tillstånd för att bygga sajten. Och det kan ta alltid upp till ett och ett halvt år för det. Vilket innebär då att man som operatör då måste planera för alternativa sajter, vilket kostar pengar, och dessutom som sagt så tar det tid. Så att underlättande av den biten skulle säkert snabba upp och även sänka kostnaderna för det. Jättebra fråga. Vi kommer återkomma till det lite under panelen också, vilka utmaningar och begränsningar vi ser från våra respektive perspektiv. Mm. En fråga som jag funderade på, du var inne på det lite grann. Vi har börjat så pass tidigt i Sverige. Mm. Ni på Ericsson bygger ju nät i stora delar av världen. Om du skulle jämföra, är det som vi i min värld och många av er värld också kallar för legacy, alltså har man hållit på att bygga väldigt länge så har man ett arv med sig med gammal utrustning, gamla system. Är det en begränsning för en bra utbyggnad i Sverige? Både och skulle jag säga. Jag tror om man jämför Sverige och USA till exempel så är väl deras legacy värre att jobba med därför att de har haft väldigt höga kostnader för att skaffa till exempel sajter, vilket gjort att man har byggt väldigt stora celler som gör det svårt att få. Som jag sa så är det långt i basstationen så får du sämre throughput. De svenska operatörerna har uppgraderat sina nät tekniskt till det senaste. Så där. Vi var först med 4G i Sverige. Och jag skulle säga att vi har haft sedan början väldigt, väldigt bra och blivit bortskämda egentligen. Det är väl det som vi kan se oss som kanske har skapat det här gapet då. Jag tror snarare att det är så att under den här tiden det har gått så fort så att fokus från operatörerna har varit kanske lite grann någon annanstans att hantera det här inflödet av abonnenter och få till hela affären först. Nu och vi har byggt ett jättebra mobilt bredband 1.0 skulle jag säga. Men nu kanske steget kommer till att börja titta på nästa steg när vi nu, precis som PTS här också, att allting vi gör på datorn vill vi göra på mobilen. Och det är ju hela långa listan på appar överallt, var som helst, när som helst. Så där är väl utmaningen då i nästa steg. Så. Absolut. Tack. Mm. Fler frågor från publiken? Ja, en fråga här. Vänta på mikrofonen bara. Tack, Nils Weidstam, IT-telekomföretagen. Du nämnde det med affärsmodeller. Och då undrar jag, om man ser den här modellen vi har haft i Sverige med någon form av fast pris för en viss kapacitet, och så säger du att vi vill ha alla appar, tillgängliga överallt och så vidare. Mm. Tror du att de nivåerna som finns idag egentligen kan finansiera nätutbyggnad för att möta kraven? En väldigt bra fråga. I slutändan handlar det om att operatörerna måste tjäna pengar för att faktiskt ha råd att bygga ut. Självklart är det så. Jag ser ju som debatten har varit och som diskussionen som vi har haft med operatörer, så i början var det väldigt, väldigt jobbigt. Det var svårt att få någon att tro på att det faktiskt var lönsamt att bygga ut mobilt bredband. Och flera stora operatörer i Europa, inte minst, ville inte ens höra tala om det 2006, 2007 och så vidare.
Idag tror jag fler och fler börjar se att det är en affär som fungerar, och det gäller att hitta en affärsmodell, jag tror kanske Telia kommer in på det också, där man på något sätt får en koppling till både, som jag sa, vad är det för bandbredd eller hastighet du är ute efter, men också hur mycket du utnyttjar det. För det är faktiskt så att vi delar resursen. Och det, så även om du har köpt samma hastighet, så att säga, men jag konsumerar 10 gånger mer, så på något sätt måste liksom jag betala för mitt utnyttjande som faktiskt påverkar andra runt omkring i cellen. För det är både den här teknikutvecklingen, att ta nya steg med ny teknik, men också att hantera kapacitetsfrågan, precis som du säger. Bra, tack. Då släpper vi iväg dig så länge. Ja.